allihopa! Dogge här igen med en ny spelvideo idag. Nu ska vi köra Apple Shooter för sista gången. Och det är del 2 tänkte jag. Då får vi se hur det går nu. Start game. Nu är det speltisdag igen. Nu ska vi se om jag prickar den här gången. You missed. Stod det där, tror jag. Missade jag igen, okej. Inte på hans ansikte. Samma ställe typ igen. Så, åh, smack. Next level, level 2. Så, åh nej, you missed. Som det stod. Jag vet inte riktigt. Men det gör nog det, tror jag. Nej, what? Det där var för nära. Samma ställe igen. Så jävla konstigt. Tycker jag. Samma ställe igen. Varför träffas jag samma ställe? Åh. Oh. Mm. Oh, oh my god. Oh my god. Rätt i hjärnan. Fy fan vad äckligt. Så. Nej. You missed. Igen. Way. Bravo. Prickade. Yeah. Igen. Oh yeah. Och nu blir det level 3. Så. Nähä, miss. Miss igen. Okej. Träff igen. Upp i level 4. Nej, miss igen. Men vad ska jag så? Oh my god, oh my god, oh fy fan, vad äckligt. Förlåt att jag svär, men det är så äckligt när jag ser att han får det genom hjärnan. Vad tycker ni att det är äckligt? Det tycker jag i alla fall. Ja. Inte igen, men här jag vill inte se det här. Det är absolut sista gången när vi spelar in det här. Det räcker att spela in det här 2 gånger. Precis som Jumpit som ni såg förra tisdagen. Och spelet står igen med Jumpit. Ja, oh my god. Nej, jag är trött på det här spelet snart. Vi kör upp till. Det här är sista ronden nu. Prickade jag, det var bra. Och så igen. Nej, you missed igen. Ja, det får väl nog vara allt för idag. En ganska kort spelvideo blev det här idag. Ja men, gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi igen på torsdag. Med en ny engelsk video. Vi får se vad det blir då. Ja, det får vi se då. Gilla, kommentera, prenumerera. Så ses vi på torsdag med en engelsk video igen. Hej då!